Tja guys, Theo här. Osunt förnuft, uncommon sense. Är här med en följare i Sverige som var på förbifart i Stockholm. Var kommer du ifrån förresten? Jag kommer från Lidköping från början då. Men jag bor numera uppe i Västernorrland då. På en gård ganska långt ut i skogen då. Så jag har mark och hus och så. Nyligen har jag byggt en stuga också då som jag håller på att färdigställa nu då. Som jag ska lägga upp lite filmer från när jag håller på bygger klart då. Och bor där omkring och så. Och du, det är Joel förresten då. Ja, men du är på förbifart och bara har sett mitt konto och tänkte du passa på och bara fråga om ett pass. Liksom. Precis. Och självklart, för att jag såg Joels Instagram, det är massa med coola naturgrejer med lite styrkefeats också. Liksom. Så vad var det för idé du hade där? Det var något lite lumberjack meets bodybuilder-tänk. Ja, men precis. Jag är en skogshuggare liksom och Theo är bodybuilder liksom, så vi kan se lite liksom vem som är starkast och så liksom. Ja, det blir spännande. Ja. Så jag har stuvat om min träning lite så att vi ska kunna ta ett lite, jag skulle säga på engelska, for the difficult pass liksom. Där mycket syftet är inte så mycket något annat särskilt än att lyfta lite tung skit och bista lite liksom. Ja. För att man vill göra det. Ja. Så vi ska börja här med searcher squats. Vi kommer köra upp till en tung etta någonstans. Beroende på hur vi känner kanske vi tar ett set med reps. Sen har jag med lite fat grips, jag har med en wrist roller. Så vi kanske kör lite mer ryggsaker, lite greppsaker. Men vi searcher squats event 1 och så hittar vi på resten. Så jag börjar värma upp searcher squats första med stången. Så vi bara känna på lite random först kanske på själva squatten liksom. Jag gillar ju att göra dem pausade djupt och stanna här liksom. Ja. Och så kan man passa på nu och bara ta lite Jefferson curl. Sträck ut baksida lite. Och faktiskt just för den här övningen kan det vara skönt att komma lite brett. Lite mer insida. Okej, nice. Där då. Jag är nog inte riktigt lika vig liksom, men det är okej. Tar du armbågarna typ här någonstans? Ja, liksom. Alltså helt ärligt. Så länge det är armbågarna så får du göra vad du vill. Ja. Jag brukar sätta ihop händerna, du håller dem så där. Vissa föredrar, det är liksom vad du än tycker är bäst. Okay. Ja, det här är lite stel i början så, men det ska gå bra. Lite vikt kommer hjälpa dig sen så. Ja. Bra. Yeah. Ja. Så om du testar att försöka hålla benen rakare när du gör det där. Och att det är bara du som precis lutar in. Och sen om du inte kommer jättelångt är okej. Men det är så där du får ett sträcke på ett ställe. Det är bra. Ska du sträcka ut ländrygg och hamstringar? Ja, och lite insida. Och vad tror du, bara när vi lägger på vikt sen, alltså bara så vet vad vi börjar, vad tror du, om du har något ungefärligt estimat på vad en topp kan vara för dig liksom? Ja, men vi kör, men jag borde kunna maxa 120 eller något, eller hur? Ja, sure. Visst. Jag tror, ska vi lägga på en 20 och sen tar det lite små hopp liksom? Absolut. Jag har inte gjort det här på ett tag. Det tyngsta jag har gjort på precis den här platsen är 180 kilo. Okej, jävlar. Det kan jag troligen slå idag. Men frågan är om jag ska slå det genom att lägga till extra vikten i nacken. Ja, just det. Nej, men så här, när jag värmer upp, jag gör ofta inte, särskilt på en sån här övning, jag gör inte jättemånga reps. Utan jag nu i början på lättare vikter kanske jag tar några liksom. Men sen när jag kommer till 100 eller något tar jag kanske bara 1 eller 2. För särskilt searcher, det blir en så jäkla helkroppsövning ändå, du vet. Du måste liksom bara stående liksom. Så jag tycker jag blir rätt uppvärmd även av att inte ta så himla många reps liksom. Okej, jajamän. Det känns rätt. Frågan när man gör searcher blir alltid varför någon någonsin hade vikten någon annanstans.
än i armbågen, eller hur? Ja, kanske när man har kört ett tag. Det känns ju ganska bra där liksom. Men det ska inte vara skönt liksom så... Vadå? Det var inte skönt. Mm. Fötterna är inte riktigt likadana där. Nej, jag undrar lite. Jag undrar lite om du skulle testa en lite smalare sats till och med. Ja. Lite smalare, lite mindre utväg. Där någonstans, testa det. Ja. Alltså, så länge det där känns bra för dig tycker jag att det där ser stadigare ut liksom. Mm. Yeah. Nej då, jag kan ta den. Nej men vad heter det? Jag noterade på första att du hade ganska brett och tårna utåt liksom. Jag brukar göra lite mer så på en searcher än på en vanlig squat så att säga. Men jag undrar om du inte får lite mer kraft. Man vill ju typ hitta där man kan vara rätt tight men man kommer in med liksom innan, att man inte får den här på något sätt liksom. Just det. Mm. Får det närmare kroppen då liksom. Mm. Ja, men... Precis. Om vi gör så här. Ja. Jag tror jag kan lägga på en 20, vi byter den till en 10 sen. Ja, just det. Jag är med. Sen en grej by the way, nu värmer vi upp, nu är det inte jättenoga. Men en del för mig när man ska ta en tung searcher är att man tar upp den jäkligt snabbt. Att nu, vi låtsas att jag ska ta mitt PB eller mitt tunga nu. Så det är bara så här liksom, boom. Så fort som möjligt. Det är del av utmaningen liksom. Just det. Är det att man blir trött då annars om man går och liksom håller på den liksom? Nej, det är egentligen inget annat skäl än att jag tycker det är roligt så. Liksom. Ja, lite mer go time. Ja, men liksom. du vet så många gånger när jag ska göra så här front squat eller back squat, jag står och håller på så här, liksom att, den kommer in, ska känna noga att den sitter rätt liksom. Ja. Och jag tycker det är något som är roligt med den här, att bara bam, kom in och bara boom, klar liksom. Precis. Men vi går till 80. Vinklar du in på något vis så eller är du liksom... Jag brukar bara komma och känna liksom, så att det blir något, måste inte vara helt supinerad liksom, men jag kommer in. Ja. Testa det här någonstans. Ja. Fint. Vänta, en till bara. Nice. Bra. Ja, men det kändes rätt bra ändå. Mm. Kanske en liten tendens att mitt vänsterben vill ta över på något vis. Mm. Ja, jag har samma fast tvärtom. Jag har typ 1,5 ben liksom. Jaha, okej. Högerbenet då liksom. Ja, men det roliga är att alltså, det är inte roligt egentligen, men det är inte som att jag håller på och är ledsen över det heller. Men vad heter det? Det är del av ett större, men du vet, kroppen är lite asymmetrisk. Att de flesta av oss är högerhänta, diafragman är större på ena sidan, levern sitter med på ena sidan. Så det ska finnas en lite naturlig asymmetri. Men sen mycket med modern livsstil och göra något så här repetitivt om och om igen på en sida, då kan det här mönstret bli lite obalanserat. Och det är det jag har fått lära mig bakvänt, att det där uppstår ju när du inte tränar, men du kanske inte märker det nödvändigtvis. Yes. Men när jag har tränat så jag började märka att mitt vänsterben hade sedan ingen kontakt med det, var det liksom. Och sen när jag har börjat djupdyka i det här, kallas left AIC och right BC pattern, och AIC och BC, det är vissa muskelkedjor liksom. Ja. Och då upptäckte jag det, att det är det jag har. Och sen dess så, det här benet har catchat upp en del, men det är fortfarande mycket, det jag alltid måste tänka på är något som en knäböj, tryck med de vänster ben liksom. Då blir det lika mycket på båda typ.
Ja, just det. Du får överkompensera. Du får tänka att du ska köra mer vänster liksom. Ja, och precis tvärtom som att det här, alltså för mig det kändes som att här på baksidan, jag hade nästan ingen känsel liksom. Alltså det kändes som att det bara var ett spöke här, om du förstår. Att jo, om jag tar min hand så känner jag att något rör. Men att musklerna, det var som att det fanns ingen ordentlig kontakt. Och precis tvärtom i det här benet, att det är helt överaktivt. Att även när jag stretchar hamstringen kan jag känna liksom att alltså jo, det drar i den, men den slappnar inte av helt liksom. Så det är mer en neurologisk grej i slutändan liksom. Jo. Men släng på en sån här till mig. Precis, nu var det ett slut på dem där var det. Ja, det är typiskt. Viktskivorna inte räcker till. Ja, det är kära problem. Okej. Nu börjar det bli lite jobbigt. Bra. Känns ganska lätt. Det Kanske blir PB idag. Ja. Jag tror jag såg att när du maxade på searchen, när du tog 140. Ja. Eller 180 var det. Men, ja, okej. Det kan vara en gammal film jag såg. Ja, det är möjligt. Ja, just det. Men jag tog här, hade jag 4 sådana liksom. Okej. Precis. Men ska jag köra 2 plates här nu? Ja, det är det jag tänkte. Du sa ju 120. Så. Men sen får vi börja se lite liksom. Jag kör en då liksom. Ja, kanske 1 eller 2. Så här, om du känner för att ta en till liksom, men upp till dig. Det här tycker jag är så bra. Nice. Ja då, bra. Riktigt stabilt. Ja, det här är en sån, det här är kul för nu det är så börjar typ se bättre ut nu när du har lite mer vikt att jobba mot. Ja, just det. Och jag har konstaterat det rätt mycket att många övningar är lättast att göra på någon sorts moderat belastning, är lättast att göra korrekt. Ja. Om det är för lätt, då bara kan du göra på massa olika sätt. Ja. Om det är för tungt kanske du börjar kompensera. Men någonstans i mitten är det som att du får något att jobba mot. Liksom, men det är fortfarande, du kan kontrollera det liksom. Ajman. Inandning där, alltså jag andades in, jag lyfte upp och sen höll jag andan hela tiden. Hur gör du när du andas liksom? Alltså grejen med searcher, särskilt när det börjar bli tungt, är att det blir nästan svårt att ta ett fullt andetag på toppen. Liksom. Ja. För att det är så mycket vikt som trycker in. Så jag brukar liksom, typ det blir något för mig att här, jag kommer ta ett andetag och bara, när jag tar den och så bara typ en gång, sen försöker ta ett andetag här. Liksom. Men det kommer kanske bli lite grunt så att säga. Ja. Men ja. Ja, det är väl egentligen samma tänk som på en vanlig squat, bara att det är svårare. Liksom. Ja. Om vi slänger på den här och en 10 nu då. För sig det är bara en 1, men man börjar nästan vilja sätta så här klämmor på. Precis. Ska vi göra det eller? Men vi kan vänta den här gången. Bra. Ja, det känns starkt där, faktiskt. Ja. Men ska vi ta... Ja, du ser det börjar behövas nu. Men vill du ta din 120 nu eller? Ja, det är väl lämpligt att börja med det. Kan gå högre också liksom. Ja, jag skulle gissa bara på att jag såg att du klarar mer. Men vi ser efter den. Läget? Ja? Vad gör ni på? Nej men, vi möter en följare, kör ett pass, searcher squats. Ja, nice. Ja. Är det någon competition eller? Nej, jag menar mot sig själv. Ja, okay, ja. Men innan du kör, vad består din typiska träning av då? Jag såg dig, jag antar att det inte är tydligt, men jag såg dig göra en jäkla Hercules hold och ja, grejer. precis. Det var bara en liten strongman-tävling vi körde. Jag och någon kompis liksom, och så några kompisar där. Liksom. Nej, så annars så, ja, men jag försöker väl köra lite så här basövningar liksom och sånt. Ja, men variera lite. Nej, men så jag kör lite knäböj, marklyft. Och marklyft är väl något jag har fokuserat rätt mycket på senaste året. Liksom. Jag har väl kommit upp och kört typ 4 på 207 kilo då, som mest. Liksom. Ja, det är bra. Det är inte så, nu har jag inte tränat för marklyft på länge, men vi säger så här, om jag hade slängt på 207 kilo nu, om det var en tävling kanske jag hade tryckt ut 4 också. Liksom. Ja, just det. Men det är på gränsen för mig också. Precis, men då har jag nött rätt. Jag har kört mycket marklyft då, liksom. Så mina squats är inte så bra. Liksom. Jag kör väl bara typ 125 kilo, kanske 6 eller något. Liksom. Ja, det är rätt bra.
Ja, men jag tänker, förhållande till marklyft, vad ska det vara egentligen? De ska vara ganska lika varandra ändå. Marklyft och squat, eller? Ja, alltså i styrkemässigt liksom. Det ska, för mig är det ganska stor skillnad. Jag kanske är nästan 80 kilo starkare i marklyft. Liksom. Alltså jag skulle säga att de flesta är betydligt starkare i mark. Men sen beror det på vilken typ av squat du gör också. Gör du liksom en powerlifter low bar squat eller gör du en high bar squat liksom? Och liksom stannar du precis vid parallell eller går du hela vägen? Det är stor skillnad, du vet. Ja. Och jag har skitit i rätt länge, alltså powerlifting squat. De här är ju kul, de är lite speciella. Och den här, jag kan ta mycket mer vikt i den här än en vanlig squat. Men front squat och high bar squats, och jag vill gärna gå hit liksom. Och då kommer jag ju tappa några 10-tal kilon på det. Men jag blir stark på ett specifikt sätt som jag vill liksom. Ja, precis. Jajamän. Ja, vad tror du? Ja, jag provar det här. Jag provar det här. Du har det, det såg jag. Ja. Yes. Yes! Grymt. Du har lätt mer. Det finns lätt mer på den där. Det borde gå lite till alltså. Ja. Alltså du vet, searcher squatten är sån också att när jag har börjat gå upp ibland och jag känner att det börjar bli värsta grinden, så har det ändå funnits 10 kilo till. Liksom. Okej, det är en sån övning då. Man kan ta mer än vad man tror nästan. Liksom. Ja, men det är för att den här, till skillnad från om du står i en så här vanlig high bar squat här med vikten, det känns inte så tungt att bara stå. Det är klart det skulle efter ett tag. Men den här är nästan så här, så fort du har tagit upp den är övningen har börjat i princip. Liksom. Så jag tror att det är det att även när man gör en etta är det liksom jobbigare träning eller vad man ska säga. Liksom. Okej, så jag tar 180 nu. Jag vill säga, jag tror också att jag har mer idag, men bedömer lite vad efter den här. Så jag ska demonstrera det här då. Att när man väl har bestämt sig för att göra en searcher squat så gör man det bara. Uff. Shit vad lätt det var. Måste ta mer. Kan det bli ett PB idag då? Ja, det blir det. Det där var för lätt. Så vad tror du själv? Där ska vi ta, jag kan nog ta 140. Jag kan prova det där alltså. Det är bara att ta i lite liksom. Nej, men jag undrar snarare, vill du gå på 130 först? Eller vill du ta det? Ja, men precis. Ja, men det är väl lämpligt att... Ja. Jag tycker att det är en ganska kul övning att få göra en del ettor på också. Just det. Inte så där noga, men jag tänker på till exempel om jag ska ta ett PB på en video. Alltså som 180 kilo. Det måste vara 4,20. Jag kan inte ha massa andra. Det måste se fint ut. Liksom. Ja. Och det är som jag siktar på en 140 kilo bänk. Jag kommer inte ha liksom... det kommer vara 3 fina 20 där. Liksom. Ja, det är rejälare alltså. Ja. Det är bra. Men jag kör det här nu helt enkelt. Ja. Så får vi se hur det går. Det kommer gå bra. Jag har det. Yes. All right. Let's go. Ja. Ja då, lätt. Snyggt, bra. Pausar jag tillräckligt länge där nere? Det tyckte jag, det var en bra paus. Ja. Bra paus. Fint. Ja, tackar. Jag tror du har en 140. Ja, just det. Du vet, för mig, jag blir nästan så här girig och bara, ska jag få gå på 200 eller? Du vet. Ja, men precis. Ja, men vad fan, jag tror du tar det alltså. Det tror jag. Jag tror också det. Ska fan göra det. Så just den här siffran då, den går inte riktigt att göra som jag sa, för 200, det är inte ett jämnt antal 20, så man måste blanda lite, du vet. Ja, men det är ett stort steg att gå till 220 liksom. Ja, men precis. Ja, det är roligt. Första gången jag är här och tränar faktiskt. Jag har kollat på den här killen på YouTube då. Ja, jag fattar. Och så jag hör... Det är bra träning för det är lite för intimt och ganska trevligt. Ja. Det är ändå ganska väldigt just för att vara lite. Ja, men trevligt, precis. Eller brukar du träna här ofta? Ja. Det är lite intimt och trevligt. Ja, men precis. Ja, det verkar trevligt. Och nu är det inte för mycket folk heller nu. Det är ju luftigt skönt liksom. Perfekt för mig där och tidigare som det där vi kan köra. Ja, det är bra. Ja, samma.
Jag tycker att den här storleken på gym är rätt skönt egentligen. Alltså det är klart att ett större kanske tekniskt sett har fler grejer eller något. Men när ett litet gym har varit det viktiga liksom. Så jag har rätt mycket gått på ett gym i närheten där de har en del ovanliga maskiner. Liksom. Och det är kul av den anledningen. Men typ för sån här träning så tycker jag mycket bättre att komma hit. Eller så här viktade chin-ups, dips, sådana saker. Ja. Okej. Så. Varierar du lite ibland då? Att du varierar dina gym alltså nu också då? Ja, att jag har hemmagymmet och så går jag antingen här eller andra för det mesta. Liksom. Men så kommer jag variera lite under perioder. Nu det andra gymmet med de fina maskiner jag snackar om, det är fortfarande lite nytt för mig. Så jag känner lite som så här, jag har lite att mjölka ur några av de här maskinerna jag hittat. Ja. Sen vid någon punkt så kommer jag skifta lite mina mål och då kanske bara, nu passar det bättre att vara här med er igen. Ja. Så det här är väldigt bra om man kör med skivstänger liksom. Ja, är det här en basövning förresten? Circus. Vad tycker du att det känns som? Jag skulle vilja hävda att det är en basövning alltså. Det är klart att det är. Alltså, låt oss prata mer om det sen, men kolla. Ja. Vilken skott som helst med en skivstång är en basövning. Alltså egentligen, det här är ju bara ord vi har hittat på. Jag ser det lite som ett spektrum. Att om man kategoriserar övningar är typ 3. Vid basövning, då har vi våra liksom skivstångs, marklyft och squats, bänkpress, dips och chin-ups med tillagd vikt kanske, de här sortens övningar liksom. Sen har du någon sorts mid-tier-övning som, det är inte en total isolering, det rör sig över flera leder, men det är bara inte en lika massiv rörelse. Tänk dig till exempel en lat pull-downs här. Det är ju rörelse i armbågen och i axeln, men du sitter där och drar en kabel, det är inte lika tungt som att göra så här tunga, viktade pull-ups liksom. Så det är en sorts mid-tier där. Sen har isoleringar, när du tar en biceps curl lateral raise. Liksom. Så fattar du, det här blir definitivt en basövning. Man kan argumentera för att det är mer av en basövning än en vanlig squat. För att det blir så jäkla mycket core och traps och grejer. Liksom. Så, ja, jag ska sluta undvika jobbet. 20 kg PB. Ja. Försök direkt. Okej, kör. Där har du. Okej. Gud. Härligt. Shit. Aldrig snurrig efteråt. Men, ja, det var bra alltså. Tack. Jag var lite osäker när jag tog av den precis. När jag satt i botten kändes det bra. När jag kunde kontrollera den så bra ner. Liksom. Ja. Ja, det får man ju kalla ett maxlyft i alla fall. Det där var garanterat, jag menar alltså att du tog i liksom som att det var en, Ja. Alltså, jag tror att jag skulle kunna ha lite mer. Men vi sparar den idag. Ja, just det. Jag tror jag gör så här, du får ta 140 nu. Ja. Sen kanske vi hittar på någonting mer med den här, men sen kan vi gå vidare. Jajamän. Ja, bra jobbat alltså. Ja, tack. Alltså det är en så förvånande övning. För det finns, i många övningar finns det någon sticking point eller något liksom. Ja. Tycker den här övningen, det är hela vägen upp så är det bara... liksom. Det är lika jobbigt hela tiden liksom? Eller? Ja, men att jag kan inte riktigt säga att det är vid den här punkten jag fastnar eller något. Utan det är bara så här, nej, det är som att röra sig i slow motion genom hela... Ja, just det. Du ska ha en 20 till. Annars blir det jobbigt. Ja, just det. Nu ska vi se. Är det 160 nu? 180? Det är 160 eftersom det bara är på den sidan. Ja, men det är klart om man tar sats när man är där nere då kan man ju få upp mer vikt säkert om man skulle göra det liksom. Men det är ju först, hur menar du? Ja, alltså att man liksom stöter ifrån lite som vissa gör med knäböj kanske. Att man kommer med fart liksom på något vis och inte pausar ungefär. Nej, men precis. Nej, men jag gillar att pausa. Sen är den ändå lite intressant för att egentligen när jag pausar, jag kommer ner hit. Men jag kommer ju kunna röra höfterna typ upp hit utan att flytta stången liksom. Så det blir alltid lite liksom att man kommer upp hit och sen... Men det blir ju ändå en annan sak än om jag bara skulle gå och liksom... studsa i den liksom. Ja, precis. Ja, men det måste bli bra träning här då för ryggen här liksom. Det roliga, det är klart att det blir, men det roliga är att den är faktiskt snällare mot ländryggen den här. För det du kan tänka dig att vikten är, den är både inte så högt uppe. Den är nära centrum, alltså både du håller den nära och längre ner. Så att det blir inte så himla mycket ländrygg ändå faktiskt.
Ja, men jag kör. Ja, det tycker jag. 140 kilo. Ja, då. Ska du ha? Ja, det går bra. Ja, det är bra. Jag kör okalkad tror jag. Ja, ja. Det ska nog gå. Yes. Let's go. Yes. Ja, ja. Fin. Riktigt bra. Så jag tror slutsatsen av det här är egentligen att vi båda har mer, men det var typ 20 kilo PB för båda, eller hur? Liksom? Ja, det var det. Ja. Det. Nöjd med den? Ja. Jag vet vad jag vill testa en gång. Jag vill testa att lägga till något med nacken på den här. Ja. Jag kan ta den här vikten, göra lite reps. Ja. Så får du också testa om du vill. Får jag fråga hur gammal du är? Min pappa tränar också. Han är född 56 då. Han går på gym faktiskt och kör friidrott och sånt. Jag är född 59. 59, ja. Ja, det är ungefär samma. Ja, just det. Det är bara att hålla igång lite. Ja, skitbra. Ju äldre du blir som jag så kan... Ja, du verkar ju köra med vikter också. Många de motionerar ju bara. De tar ju aldrig in något liksom. Men det är lite det är roligare att köra frivikter. Det blir lite mer multi. Och sådär. Så jag kör mycket basövningar. Ja. Så en timme koncentrerat. Istället för att ladda runt i 2 timmar och försöka hålla lite koncentrerad. Ja, Det är som gäller. det är det som gäller. Är du värmlänning? Västgöte. Det går någonstans där. Det är lite likt. Okej, jag tog 12 kilo här. Just med Searcher och den här har jag tänkt på. För Searcher tar redan rätt bra i liksom bröstryggen. Och den här kommer ju aktivera den ännu mer. Liksom. Ja. Nej, men det är det, när vi snackar lite om basövningar och sånt. Det är också en sak med basövning att den är inte isolerad alls. Alltså som den här. Vi kan få större quads och glutes liksom, från den här. Men det är himla mycket core. Och det är himla mycket bröstrygg bara i att den vikten som drar det. Bara att liksom inte kollapsa så. Ja. Jobbar du väldigt mycket med dem där. Så. Har du fått någon pump nu? Alltså känner du, jag menar liksom kontakten, om du känner att det så här, liksom, trycker i musklerna liksom. Alltså vi har ju mest gjort ettor. Ja, så, ja, men visst. Lite, absolut. Ja. Alltså, men det börjar ju poppa lite där liksom. Men Ja. det är ju mer av rep i jobb liksom. Ja. Däremot är jag svettig och blodet flödar liksom. Ja, men det känns ju att man har gjort något i alla fall. Ja, exakt. Ska vi se. Det här är en all time first. Aldrig gjort det här förut. Okej. Hur gör man det här då? Okej, ja, man får hålla den på plats lite kanske så. Okej. Shit. Ja, snyggt. Tack. Ja. Det måste vara svårt att inte se någonting. tänker jag. Jag hade inte hittat bästa positionen. Shit, det där tog i ländryggen dock. Det började hänga från huvudet liksom. Ja, just det. Vill du testa något med en sån där? Ja, jag kan gärna testa. Om vi går till 100, lägger på den där typ. Ja. Nice. Har du tränat nacken någon gång förut? Jag har provat, du vet, lite så. Ja. Inte aktivt Jag liksom. tänkte att det här var en rolig introduktion till det annars. Ja. Att göra Searcher squats med nackvikt. Precis. Så då. Ja. Ja, det är bara att låta den hänga liksom. Ja, du vet. Ja. Jag gjorde det, jag hade ingen exakt plan. Nej, det är bara att göra nu, Alexa. Ja. Vi får se hur det går. Ja då. Sista sättet. Yes. Ja, kungligt. Så estetiskt. Jag gör en till. Ja då. Ja då. Finns en till eller? Finns en till? Ja, du har det. Bra. Snyggt. Bra där. Ja. Bistigt. Ja, det var
Det var nytt bara. Bra Ja, det gick jobbat. bra. Tackar. Det var bra. Du vet, jag slänger på någon jag just har mött slänger på dem mina otyg och de är på. Det är bra betyg. Så. Ja, just det. Jag är öppen för nya saker, sa jag. Ja, jag märker det. Kul. Vi kan pausa det är så man lär sig nya saker liksom. Exakt. Få lite innehåll i livet liksom.